Hej och välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom förändringsfaktor heter den i matet B, men i matet A heter den beräkningar av det nya värdet. De pratar exakt samma, men ja. För att kunna beräkna nya värdet, ni måste kunna förändringsfaktor eller tvärtom. Eller kanske inte så viktigt för matet A då att kunna förändringsfaktor, men jag tror inte det. Jag tycker att ni måste kunna förändringsfaktor. Även i matet A, därför att när vi pratar om upprepade förändringar så kanske ni måste kunna använda förändringsfaktor. Beräkningar av det nya värdet eller förändringsfaktor, ni har till exempel, jag har mina trianglar igen här. Det är två trianglar eller tre trianglar jag har introducerat redan. Men det första är det sista kanske, eller jag kan inte lova det senaste om man säger så. För att räkna förändringsfaktor, så vi måste dividera nya värdet med det gamla värdet. Okej, hoppas att ni hänger med där. Eller om man räknar nya värdet, så om vi räknar nya värdet, vi måste multiplicera förändringsfaktor och gamla värdet. Eller om vi räknar gamla värdet, vi måste dividera nya värdet med det förändringsfaktor. Och jag ska klistra några bilder och några exempel här. Här är exempel och jag tycker att det är ett exempel som jag tycker att er bok Matematik 5000 har illustrerat jättebra. Ulla har en stege som är 8 meter. Den pratar om den här stege. Bara ta min penna där. Den här stege. 8 meter är det. 8 meter är vår hela. Så vi har hela där. 100% motsvarar 8 meter. Så han kan göra stegen både längre och kortare. För att nå upp till taket behöver han förlänga den med 50%. Så om vi behöver 50% av den här nu då, så vet vi att det är 4 meter. Varför det? Därför att vi kan dividera det med 2. Vi kan dividera med 2. Så för att förlänga den, vi behöver 150 meter. Procent. Alltså 100. 50. Då har vi 8 och därmed 4. Då har vi 12 meter. Det är en annat sätt att räkna. Det finns ett annat sätt att räkna. Man tar 50% av. Jag skulle kunna ha en annan penna så att ni blir inte förvirrad. Ett annat sätt att räkna är 50% av 8 meter är 4 meter som vi har räknat där. Och sen säger vi här då 8 plus 4. Då har vi 12 meter. Det är också okej att göra på det här sättet. Följer ni den här triangel som jag har här nu. Jag har många trianglar som sagt. Sen säger så här. För att få det nya värdet. Vi skulle multiplicera förändringsfaktor och det gamla värdet. Så det vi ska ha gamla värdet då. Gamla värdet är 8 meter. Men vad är förändringsfaktor? Jo, vi skulle öka 100% med 50%. Så får vi 150%. Och i decimal får vi 1,50. När vi är redo för nya värdet, blir det 8. Om det blir större 1,5. Så jag hoppas att det är också 12 meter. Så det finns olika sätt att räkna. Ska vi titta på det nästa. När Ola ska putsa fönster.
behöver han minska stegens längd med 25%. Det vill säga, blir det från 100, blir det 75%. Blir det. Okej, så 100 fortfarande motsvarar 8 meter. Och 25% motsvarar, om vi dividerar det med 4 så får vi 25%. Så om vi dividerar det med 4 så får vi 2 meter. Det vill säga, vi ska minska med 25%. Så 100% subtraherar jag med 75%. Det vill säga 8. Så det här med 2 meter, 8 meter. Förlåt. Det var inte 75%. Det ska vara 25%. Så får vi 6 meter som de fick där. För man kan använda den här trianglar som jag har nu. Så nya värdet fortfarande, det vet inte vi. Men det vet vi gamla värdet som är 8 meter. Och sen förändringsfaktor är från 100% till minskar vi med 75%, 25% så har vi 75%. Så från 100% till 75%. Så nya värdet är, och det här motsvarar 0,75 eller 3/4. Så om du räknar det här nu då, så har vi 8 multiplicerat med 0,75. Eller för att undvika miniräknare så jag skulle räkna 8 multiplicerat med 3/4. Så får jag 24 dividerat med 4, så har jag 6 meter. Och då får man den som man efterfrågar. Så vi kollar om vi kan hitta någonting. Kan räkna till. Hej. Jo. Där är det. Okej. Peters månadslön, 21 000 kronor, höjs med 5%. Beräkna den nya månadslönen. Okej. Så har vi gamla värdet är 21 000. Och vi har förändringsfaktor. Förändringsfaktor, den höjs med kronor där. Den höjs med 5%. Så har vi 100 från början. Den 21 000 är 100%. Den ska höja, eller den har höjts med 5%. Så har vi 105%. Eller 1,05. Det nya värdet är lika med, enligt här nu då, var är det nya värdet där. Nya värdet är vi ska multiplicera förändringsfaktor 1,05. Multiplicera med gamla värdet som är 21 000 kronor. 21 000. Oj. 21 000 multiplicera med 1,05. Det blir 22 050. Är det nya lönen? Annat sätt att räkna, som många av er kanske tänker, ni kan tänka på så 100% motsvarar 21 000 kronor. Och sen, om ni vill ha 1%, det motsvarar 210 kronor. Så 5% motsvarar 210 kronor multiplicerat med 5. Så 210 multiplicerat med 5 är 1050. Den här heter förändringen. Om ni kommer ihåg här förut. Så, förändringen. För att få det nya värdet
så har vi gamla värde adderat med förändringen. Gamla värdet är 21 000 kronor och förändringen är i kronor, alltså i kronor är 1050, så blir det 22 050 kronor. Ett annat exempel, priset på en dator var 5995. Vid en rea sänks priset med 20% beräknad det nya priset. Så ska vi titta. Så 100% motsvarade 5995 kronor. Och 1% av den får vi 59,95. Och så flyttar kommatecken två gånger. Kronor. Får vi 20% så får vi 59,95 kronor multiplicerar med 20. Så får vi 59,95 multiplicerar med 20. Får vi 1199 kronor. Och den här är förändringen i kronor. Så för att få nya värdet så har vi lika med gamla värdet subtraherar vi den här gången den har sänkts heter det förändringen. Så har vi 5995 subtraherar med 1199. Kronor, så får vi 5995 så tar jag med 1199. Då får vi 4796 kronor, den nya värdet. En annan version med den här triangel som jag har här, så är jag förändringsfaktor är från 100% sänks det med 20%. Så har jag bara 80% nu kvar av priset, eller 0,80. Så nya priset, eller nya värde, är det förändringsfaktor här. Multiplicera med det gamla värdet. Så har vi förändringsfaktor som är 0,80. Multiplicera med det gamla priset, 5995. Så har jag 5995 multiplicerat med 0,80. Det är också exakt 4796 kronor. Hur stor är förändringen i procent? Då förändringsfaktor är, så är det här, A, det är 1,27. Om vi multiplicerar den med 100% så får vi 127. Procent. Så det här är förändringsfaktor. Okay. Så förändringen är. Är 127. Subtraherar med 100%. Hela tiden. Så har vi antingen 100 minus förändringsfaktor. Eller förändringsfaktor subtraherar med. 100%, här är tiden så, 27%, den här är ökning. Den har ökat med 20% betyder det. B, 0,90, som vi multiplicerar den med 100, just det, 100%, så får vi 90%. Och det här är förändringsfaktor i procentform. Okej, så förändringen är 100% från början, subtraherar med 90%, så får vi 10%. Det här är minskning
Så. Och jag hoppas att ni har lärt lite i alla fall. Och jag ska gå igenom alla uppgifter i boken. Och titta gärna om ni tycker att ni vill ha hjälp. Ha det bra.